Sonny Fahlberg och Kent Kim är de två stjärnor som ligger bakom svenska superduon Norli KKV. I flera år har de gett oss flera hits som Tröjan du hatar och Där jag hänger min hatt. När de nu gör entré i Så mycket bättre får de veta att deras första tolkning görs av ingen mindre än Molly Hammar. Innan det är dags för framträdandet berättar Molly att hon hade en diskussion med en av sina bästa vänner kring programmet. Vännen Benjamin Ingrosso, som även han medverkat i tv-succén, var eld och lågor över att Molly även skulle vara med. Men han hade ett önskemål, att Hammar skulle tolka en viss låt, Ingen annan rör mig som du. Duon utbrister flera, wow, och säger att de ser fram emot att få höra deras låt med Mollys otroliga röst. Och hon lämnar ingen besviken. Molly gör om den från en partydänga, till en personlig och känsloladdad låt, precis på hennes sätt. Thank you.